Hej och välkommen till Polarbröds panelsamtal om hållbara råvaror, mat för 9 miljarder människor. Vi har en spännande panel med representanter från Lantmännen, Naturskyddsföreningen, Axfood, Konsumenter i samverkan och Polarbröd. Syftet med panelsamtalet är att diskutera hur vi tillsammans kan lösa de utmaningar som jordbruket orsakar och samtidigt producera tillräckligt mycket mat för jordens befolkning. Jag heter Cindy Kite och min kollega Karina Roos står bredvid mig och vi ska inleda sessionen med en kort presentation där vi berättar hur Polarbröd tänker kring hållbara råvaror, våra mål och hur vi jobbar idag. Efter det kommer Stina tillbaka och leder panelsamtalet. Låter det bra? Ja, då kör vi. Rockström och hans kollegor på Stockholm Resilience Center har visat för oss vilka problem vi måste lösa om mänskligheten ska ha en ljus framtid. Vi har redan passerat gränserna för vad planeten tål i 3 processer. Och den mänskliga aktiviteten som har bidragit mest till det är jordbruket. Därför måste vi ändra på hur vi bedriver jordbruk. Polarbröds vision är att skapa möjligheter att äta gott och sunt nu och i generationer. Och hållbarhet är en förutsättning för det. Att vara hållbar innebär bland annat att alla våra råvaror måste vara hållbara. För att kunna jobba mot målet måste vi veta vad vi menar och därför har vi en definition. Hållbara råvaror uppfyller 4 egenskaper. De är i samklang med naturen. De är fossilfria. De är kretsloppsanpassade. Och de kommer från ett jordbruk som är effektivt och produktivt. För oss består hållbara råvaror av flera delar. Vi använder smör, ost och skinka. Och därför måste vi se till att de producerande djuren har det bra. Vi måste också värna om de ekosystem där vi tar råvaror ifrån. Till exempel vår fisk, bär och renkött. Men jordbruket är ändå vår huvudfokus eftersom det är där vi har de stora volymerna. Och vi har ringat in 5 fokusområden som måste förändras om vi ska få ett jordbruk som kan leverera hållbara råvaror och försörja mänskligheten i framtiden. All energi måste vara förnybar och den måste användas på ett effektivt sätt. Växtnäringen är helt avgörande eftersom grödorna inte kan växa annars. Men vi måste sluta övergödsla och bara tillföra den mängd kväve och fosfor som växterna faktiskt behöver. Sen är fosfor dessutom en ändlig resurs, så vi måste hushålla med den. Vi kan inte fortsätta att tillföra ny fosfor så som vi gör idag, utan vi måste se till att den recirkuleras. Ett annat område handlar om markyta och biologisk mångfald. När det gäller biologisk mångfald, då fokuserar vi på gårdsspecifika egenskaper som våtmarker, lärkrutor och kantzoner. Det skapar förutsättningar för ett rikt djurliv och ett levande landskap. För att bibehålla kvaliteten på jordbruksmarken krävs åtgärder som motverkar markpackning. Gårdarna ska använda integrerat växtskydd där grunden ska vara resistenta grödor och varierad växtföljd. Kemiska bekämpningsmedel ska bara användas i yttersta nödfall. Vi måste också säkerställa att vatten inte används på ett sätt som förstör källans långsiktiga bärkraft. Då menar vi att källan varken får dräneras eller förorenas.
Våra fokusområden beskriver våra mål för 2022, men vi måste också agera här och nu. Därför har vi ett samarbete med Lantmännen som innebär att från skörd hösten 2014 så kommer vi att kunna köpa ett mer hållbart vetemjöl. En av bönderna som är med och odlar vetet heter Lars Wallgård, och vi har bett honom berätta varför han är med och hur det här påverkar hans arbete. Mitt namn är Lars Wallgård och jag driver gården Lilla Vallskog strax norr om Uppsala på den så kallade Uppsalaslätten, där jag brukar 700 hektar åker. Till min hjälp har jag två anställda. Vi odlar höstvete, korn, raps, råg. Och höstvetet ingår i projektet Mer hållbart vete. Ja, jag är med här och tar fram ett mer hållbart vete. Just med tanke på att vi ska tänka lite extra på miljön. Och sen får jag också en merbetalning för det här. Så det är positivt. Men i det här projektet så ingår en del åtgärder som jag ska göra. Bland annat så ska jag dokumentera från sådd till skörd. Och gödselmedel måste jag använda, ett gödselmedel som är framtaget på ett miljövänligt sätt. Och sen ska vi även använda N-sensor, en modern teknik som styr så att gödselmedel hamnar där det ska. Lärkrutor ska vi också anlägga så att vi gynnar fågellivet. Lärkorna har ju försvunnit lite grann här så att vi ska försöka få tillbaka dem. De anställda måste vi utbilda i ekodrivning som det heter då, sparsam körning. Eftersom jordbruket förbrukar mycket energi. Så vi försöker hålla igen idag, men vi kan bli bättre. Sen ska vi dokumentera också när vi har skördar, torkning, lagring. Där det gäller att ha temperaturkontroller och så vidare. Så det är en hel del åtgärder. På sikt så är det rätt så viktigt tror jag. Att vi gör det här. Vi får väl göra det i olika steg. För det är ju viktigt med ett hållbart jordbruk. Dels för att jordens resurser är ju ändliga och befolkningen växer i världen som ska försörjas. Så att vi måste vara rädda om vår natur och jorden. Karin, kan du berätta varför Polarbröd har valt att delta i det här projektet? Ja, jag heter Karin Bodin, jag är vd för Polarbröd, och vi tycker det är väldigt viktigt. Vi tar inte ställning i frågan om konventionellt och ekologiskt i Polarbröd. Vi tycker båda är viktiga och viktiga för framtiden. Men där ekologiskt utgör 5% av livsmedelskonsumtionen i Sverige så är 95% konventionellt. Därför tycker vi det är viktigt att agera nu, idag, på den konventionella sidan för att se om vi kan skapa en förändring och få med oss bönderna där de befinner sig idag. Klas, varför ville Lantmännen jobba med det här? Ja, just det. Klas Johansson heter jag, hållbarhetschef på Lantmännen. Vi har gjort ungefär samma omvärldsanalys som Polarbröd, och utmaningarna är ju att mätta en växande befolkning inom ramarna för vad en planet klarar. Och precis som Karin här nämnde så är ju, oavsett om man har en ekologisk eller en konventionell produktion i grunden, så vet vi att det är stora utmaningar för att nå den här stora långsiktiga utmaningen mot 2050. Så att det finns mycket att göra i båda inom de här koncepten. Vi är inte framme idag. Lantmännen vill nu då tillsammans med Polarbröd, och vi jobbar även med den här frågan i lite andra sammanhang, inleda den eller fortsätta den här resan, ska jag säga, för att mycket har hänt tidigare också, men att tydligare fokus mot de här långsiktiga utmaningarna. Vi tror att vi genom vår koppling, vi våra ägare, våra Sveriges bönder och vårt arbete med forskning och utveckling, hållbarhet och vår verksamhet i hela kedjan har goda förutsättningar att hjälpa till och se det som vårt ansvar då, i kedjan från jord till bord. Så att det är lite grann bakgrunden hur vi ser på det här. Tack. Konceptmjölet är dyrare men innebär förbättringar på de övertrasserade områdena. Vi får 20% mindre koldioxidutsläpp, en minskad användning av kväve och fosfor och mindre spridning av kadmium. Och dessutom får vi en positiv påverkan på den biologiska mångfalden.
Vi har försökt ge en bild av hur vi tänker och jobbar för att bidra till hållbara råvaror, mat för 9 miljarder människor. Vår efterfrågan på ett mer hållbart vetemjöl ger bönderna incitament att odla ett sådant vete. Men samarbetet med Lantmännen är bara ett steg. Utmaningen ligger i att skapa tillgång och efterfrågan i alla led för alla livsmedel. Hur gör vi det? Idag och i framtiden. Det ska vi se om vi kan svara lite mer på. Med en alldeles fantastisk panel som har stått gömda bakom en tv-skärm fram till nu. Nu får ni träda fram i ljuset. Varmt välkommen Emily Hansson kommer först, sakkunnig för mat och jordbruk på Svenska Naturskyddsföreningen. Och sen så har vi Gustav Kempe, eller Kempe, koordinator för hållbar utveckling på Lantmännen. Vi har Åsa Domeij som kommer från publiken som en riktig superstar. Miljöchef på Axfood sedan 2008. Och sen så har vi Louise Ungert, chef för konsument och miljö på Konsumentföreningen. Och så har vi Karina som alla redan känner. Finns konsumenttrycket för att möta den här efterfrågan på mera hållbara råvaror? Jag börjar med Louise. Ja, vi har ju sett ett mycket stort ökat intresse för ekologiska livsmedel på bara det senaste året skulle jag vilja säga. Efterfrågan har ökat och försäljningen har ökat i alla livsmedelskedjor ganska så rejält. Sen gäller det konventionella lantbruket och råvarorna. Och där tror jag att folk inte har så många tankar, kan inte så mycket om det. Själv tycker jag ju att lika roligt som att det är som att det ekologiska ökar, så tycker jag att just sådana här initiativ som Polarbröd tar när man försöker utveckla det konventionella lantbruket, om man nu får kalla det för det, ännu mera mot hållbarhet tycker jag är rasande viktigt. För trots allt så är det 95% utav det som odlas idag, kanske 80% i alla fall i Sverige, som är konventionellt. Och där måste man utveckla det och kunna skruva det mera. Och sen är det väl en utmaning att kunna kommunicera detta här så att konsumenterna märker att det är kanske där de också ska kunna flytta handeln. Och där tror jag ju samarbete i hela kedjan, från liksom livsmedelskedjan, butikerna, konsumenterna egentligen, butikerna och sedan leverantörerna och sedan råvaruleverantörerna också är jätteviktigt. Och där tycker jag också att det händer väldigt, väldigt mycket spännande senaste året. SNF, Naturskyddsföreningen, är ju några av de starkaste lobbyisterna för ekologiskt och har ju drivit väldigt framgångsrika sociala kampanjer i sociala medier. Är det hela lösningen? Vi ser ju det också, det är jättepositivt med miljöförbättringar var de än är. Men när det handlar om just ekologisk produktion så har vi ju där den starkaste drivkraften mot ett hållbart jordbruk. Men det finns ju också ett väldigt stort behov av att hitta förbättringar inom konventionella produktionen eftersom det måste gå framåt mycket fortare. För det är ju trots allt bara 5%. Vad är realistiskt att vi får upp det till? Det beror ju på vad man menar. För att ibland så låter det som att dels finns det ekologiskt jordbruk som någonting statiskt liksom. Och sen så finns det resten av jordbruket som någonting statiskt. Men det finns ju många olika produktionsmetoder inom båda två. Men det ekologiska är ju egentligen ett marknadskoncept med en slags kompromiss mellan vad marknaden är beredd att betala och vad man skulle vilja göra. Så att i grunden långsiktigt så ska det väl gå ihop till olika typer av hållbara produktionsformer liksom. Idag så är ju det att det ekologiska då på något vis får gå före och driva utvecklingen och inspirera. Så att det beror lite på. Man kan säga att konsumenttrycket just nu för ekologiskt är ju väldigt, väldigt starkt. När det gäller andra såna här hållbarhetskoncept så kan man ju inte se det liksom generellt över hela linjen, utan där finns det ju vissa saker då som inte är ekologiskt och där man kan se att det finns ett klart efterfrågetryck. Till exempel hållbar fisk är ju en sån här sak. Det kan finnas på ägg, frigående ägg utomhus, även i de fall där det inte är ekologiskt, där det finns något tydligt liksom som kunden kan se och
begripa. Utan där tror jag mycket att det handlar om att företagen själva jobbar med det på olika sätt. Polarbröd Lantmännen, det är ju ett exempel. Ett annat exempel är ju vi på Axfo då, som tittar på att få integrera produktion eller global gap på allting på hyllorna och inte bara på frukt och grönt. Så är det ju redan det. Och för den som inte vet vad det är i publiken med integrerad produktion och global gap, det är väl att man inte ska till exempel göra dumheter utan vara skicklig odlare, inte spruta i onödan ungefär och inte gödsla i onödan, så att man höjer nivån på det konventionella lite grann. Och där kan man säga att idag så är det ju då högre krav på den här färska tomaten som ligger ute i butikerna där man har en sån certifiering, och på den här burktomaten. Utan nu är ju då idén att liksom höja upp nivån på alltihopa. Men det är ju inte liksom ett tryck från kunderna alls egentligen. Utan snarare kanske från odlarna själva, eller Gustav, vad säger du? Ja, kanske. Alltså vi ser då att det är större skillnad mellan en bra och en mindre bra odlare än mellan det kan vara mellan olika system, till exempel eko eller konventionellt. Så att det är jätteviktigt att jobba ihop med odlarna och plocka fram de goda exemplen och de goda grejerna. Vad kan de här två metoderna då, för man ska inte ställa dem emot varandra, det har jag lärt mig efter någon timme mer. vad kan de lära varandra? Vilka lågt hängande frukter från eko kan vi plocka upp plocka ner till det konventionella så att säga? Ja, precis. Jag tycker man kan se mycket kring biologisk mångfald till exempel. Finns det goda exempel inom ekoodlingen där man kan lära kring den konventionella, till exempel växtföljd. En sån fråga som är växtföljd. Mm. Att man odlar olika grödor år från år så att det inte är samma. Vetet på vete och på vete till exempel. Jag var borta på den biologilektionen. Har vi tagit igen? Vad säger du, Emelie? Nej, men jag tänkte precis samma sak. Jag tänkte just på växtföljderna. Det är ju någonting som är en självklarhet i ett ekologiskt lantbruk. Att man måste odla olika grödor för att minska skadetrycket och så vidare. Det är ju verkligen någonting som man kan öka i den konventionella produktionen. Det ger både en ökad skörd. Man får en 15% högre skörd om du har en god växtföljd. Det är någonting som man tror är god praxis, men det är inte alltid så i Sverige. Jag tog fram statistik på det. Och höstspannmålen, det är nästan 50% som då inte har en god växtföljdsgröda innan, utan att man odlar en spannmålsgröda på varandra. Så det finns väldigt många positiva produktionsmetoder inom det ekologiska lantbruket som drivs fram där, som sen självklart ska användas inom det konventionella. Men om det här är så positivt, varför görs det inte i stor skala redan idag? Du menar att man tar nytta av varandra? Ja. Jo, men jag tycker att det har skett en förändring de sista åren där man börjar ta mer och mer nytta av varandra, och speciellt integrerat växtskydd som har kommit är ett sådant exempel. Mm. Men det finns ju också liksom motsatt, att det finns goda exempel i det konventionella som man kan dra nytta av i det ekologiska, till exempel genom precisionsodlingar så att man mer precis placerar det man behöver ha på rätt ställe. Därför har nog eko en del att lära av det konventionella systemet. Vad säger Karina? Finns det fler lågt hängande frukter? Det finns ju ett område där ju både konventionellt och ekologiskt behöver jobba, och det handlar ju faktiskt om energi, alltså, och dieselanvändning till exempel. Där båda systemen behöver göra en förändring, och där det idag faktiskt finns möjligheter till det. Mm. Och vi från Lantmännen ser ju att det finns goda exempel i både eko och konventionellt som vi kan dra nytta av för att skapa en hållbar råvaruförsörjning. Och det är det som vi tycker är viktigt, och det är det som är vår målsättning. Men även på konsumentsidan måste det ju finnas otroligt mycket som vi kan göra. Det finns ju skrämmande siffror på hur mycket som slängs och tänker på sådana. Louise? Ja, absolut. Det slängs väldigt mycket mat, och konsumenter i allmänhet tror att det är butikerna som slänger mest i totala ton, men det är det inte, utan det är vi konsumenter som står för 2/3 utan de 1,2 miljoner ton mat som slängs, eller matavfall. Så där kan vi göra massor, och vi diskuterar det lite grann, att där är ju faktiskt Polarbröd väldigt bra på många sätt och vis, eftersom man
köper det. Och sedan så sa Åsa att det hade kanske varit ännu bättre att köpa polarbröd fryst, eftersom det är fryst från början och sen så tinas det upp i butik, att man som konsument kunde få köpa det fryst från början, eftersom väldigt många köper polarbröd och sen så lagar man ändå in i frysen och det har varit fryst två gånger, och det kanske inte så resurssnålt egentligen. Så det finns hur mycket att göra som helst, och det som är viktigt då tror jag hela tiden är att man arbetar som sagt i kedjan, både med konsumentröster förstås och konsumentefterfrågan, men också bakåt i ledet. För här finns det problem som är så stora idag så man måste lösa dem gemensamt, både politikerna och vetenskapen och råvaruproducenter och leverantörer och så vidare. Och där tror jag att det finns väldigt mycket mera insikt om det idag än tidigare, och det är jättehoppfullt. Emily viftade och sen. Ja, jag tänkte, det här med konsumtionen är ju en jättenyckel till en hållbar produktion. För vi producerar ju dubbelt så mycket kalorier som vi idag globalt behöver. Så mat finns. Den är ju snarare dåligt fördelad. Och då precis som vi, liksom 30% globalt är matsvinnet av det som produceras. Och sen så är också att vi odlar väldigt mycket till våra djur som då blir en lägre energi än om vi skulle äta det själva. Och där är 50% av den spannmål som produceras i Sverige går till djurproduktionen, och vi fortsätter ha en hög import av foder till Sverige också. Så det vi måste idag göra, det är ju att effektivisera konsumtionen. Vi kan inte titta på ett fält och låsa oss fast vid det att vi ska kemiskt intensifiera produktionen från en åkerarealyta. Den tiden är förbi. Mm. Utan det vi måste göra, det är att effektivisera konsumtionen och jobba med de biologiska systemen. Och där tycker jag det är intressanta framtidsvisioner så som man kan titta på. Både det här med växtföljder som ger ökade skördar, men också så har man sett forskning som där man odlar tillsammans i samodlingssystem. Man kanske odlar poppel och vete ihop och får en ökad skörd per ytenhet. Så vi kan jobba väldigt mycket mer också med nya odlingstekniker och inte bara låsa fast oss i de här stora monokulturerna som kräver väldigt mycket kemiska bekämpningsmedel och konstgödsel. Åsa, vifta. Jag kan kommentera det direkt, för att det här med att odla flera sorters växter tillsammans och sen så mycket mer perenner. Alltså komma dit, då är det ju ett väldigt tekniksprång i odlingen. Det är liksom nästa steg. Det lantmän och polarbröd jobbar med, det är ju liksom att förfina det nuvarande odlingssystemet som vi har. Men det vore ju liksom väldigt positivt om vi till slut kunde göra det där tekniksprånget till perenna grödor och samodling. Och där skulle ju behövas mer forskningsresurser, tycker jag. Men sen tänkte jag ta upp en annan fråga. Jag menar, det finns ju ett marksvinn. Alltså matsvinn har vi tack vare dig, tror jag, väldigt mycket fått en stor debatt om. Och där händer det ändå trots allt en hel del saker i samhället. Men på marksvinnet känner jag att det inte händer så mycket. För att det är så att det är den bästa jordbruksmarken som vi exploaterar mest. Alltså det kan ni ju tänka er själva, ni som antingen ibland är i bra jordbruksbygder i Sverige eller bor i en sådan. Att det kan ni säkert komma på många exempel på där man exploaterar med bebyggelse av olika slag, eller vägar kan det vara. Och det är just den bästa åkermarken som vi förlorar allra mest. För den ligger ju ofta nära städer och expansiva områden. Och då skulle man ju kunna säga att om det här bara hände i Sverige så vore inte problemet så stort. Men det ser ut likadant över hela världen. Ofta finns det bra jordbruksområden nära stora städer vid kusterna. Och de här städerna de exploaterar just den bästa marken. Och försvinner marken, ja, men då kan vi hålla på och diskutera väldigt mycket med vilken typ av produktionssystem vi ska ha. För att med en stor förlust av den så får vi problem i framtiden, oavsett vad vi kommer att odla och vad vi kommer att konsumera.
Och sånt kräver ju politiska beslut för att lösa. Det kan ja, inte just det. Liksom men det krävs ju ett medborgartryck. Jag menar, hur ofta märker man till exempel i ett kommunpolitiskt val att det skapas en opinion mot exploatering av åkermarken? Det är ju väldigt ovanligt. Det förekommer säkert ibland, men det är väldigt ovanligt att det här blir valfrågor. Utan det finns liksom en tyst acceptans att det är... att åkermarken inte har så stort värde, inte ens när det är de bördigaste markerna i landet. Mm. Louise? Jag fick bara en fundering när vi pratade om det här med marksvinn. Att reser man i tropikerna till exempel, eller i Sydostasien, eller i Indien och så vidare, så är det så otroligt mycket mark som inte brukas. Och det förvånar mig alltid så mycket var det kommer sig. Och det beror bland annat på att råvarupriserna, så det lönar sig inte för de att bruka den här marken. Det kräver också investeringar kanske i täckdikning och bevattning och så vidare. Och så flyttar man in till stan istället. Där har vi också en problematik, för att mark finns det ju väldigt mycket mer än man, åtminstone jag har trott i hela mitt liv, som inte brukas idag. Som verkar helt okej om man bara satsar lite grann på infrastruktur. Men det vi ser nu är ju att vi har ju, här har vi hela kedjan från jord till bord, som ni brukar säga på Lantmännen. Varför... alltså det som saknas är politiken. Varför sker det inte mer? Är det att vi saknar en aktiv politik på det här området som pressar fram, eller går det i ett hiskeligt tempo ändå? Vad behöver ni politikerna till? Gustav får börja. Okej. Jag tror att en svensk livsmedelsstrategi vore en viktig del. Har vi några politiker här? De vågar inte. Ja, men det är bra. Ta fram papper och penna då. Nej, men det tror jag, med en tydlig viljeriktning vad man vill med svensk matkonsumtion, eller produktion menar jag. Vi ska ju komma ihåg att vi har en väldigt låg självförsörjningsgrad i Sverige när det gäller livsmedel. Så att det kanske är på tiden att titta på en sån strategi. Sen tycker vi att det är viktigt att man tittar också, alltså om vi pratar spannmål nu som är vete och så vidare, som är grunden för Polarbreds verksamhet. Så är det en global handelsvara, och det handlar om att titta på ett europeiskt nivå och se vilken lagstiftning vi sätter för att odla spannmål i Europa. För det påverkar oss här i Sverige också. Emily? En viktig del i det här för att kunna driva jordbruket framåt är ju också att vi måste få att förorenaren betalar. Idag så är det ju samhället, vi tillsammans, som betalar för rening av vatten när det har kommit bekämpningsmedelsrester i. Vi betalar för övergödningens konsekvenser via skattesedeln. Det är ju någonting som man behöver lägga på rätt ställe i produktionen och på så sätt driva fram då de här innovativa lösningarna för att komma, för att gå i rätt riktning helt enkelt. Men så det är en sån styrmedel som vi behöver. Men vi behöver också mycket mer konsumentinformation. För jag tror att just på grund av att vi har fått veta lite mer om hur maten produceras idag har gjort att vi har fått det här intresset för mat och matproduktion och den globala situationen. Så att jag tror att får vi mer kunskap så är vi också beredda idag att ta ett mycket större ansvar när det handlar om maten. Mm. Polluter pays principle, den är viktig. Man möter den i alla hållbarhetsdiskussioner, så den är väl en sån här central funktion. Vad ser du, Åsa? Jag tror i ett svenskt perspektiv, så jag menar jordbruket, det är ingenting som man, tror jag, politiskt har sett som något viktigt del av näringslivet riktigt liksom, och har riktiga ambitioner då. Jag menar, man kan ju bara se till Danmark. Där har man ju alltid haft ambitioner att jordbruket är en viktig del av näringslivet, och liksom jordbruksprodukter är någonting man vill sälja världen över. Och titta på hur danskarna har drivit till exempel det ekologiska jordbruket för att få fart på det. Och det är säkert för att man ser mycket mer möjligheter till utveckling där än i Sverige liksom, där det inte ens finns politiska ekomål idag. Så vill jag bara replikera lite grann på Louise, det här med att det finns ju ändå så mycket mark att det kanske inte gör så mycket om man exploaterar. Det räcker ju inte bara om det finns mark. Om man tar fallet Indien så är ju vattenbristen väldigt svår. Jag menar, om Indien hade hur mycket vatten som helst, då skulle säkert bara Indien kunna klara en oerhört mycket större del av världens befolkning än bara Indien, och ändå Indierna många, utan man måste alla förutsättningar, och det finns också mycket marker som är försaltade. Sen finns det ju givetvis en massa mark som inte används.
på grund av olika politiska och strukturella saker och ägoförhållanden. Men det allvarliga är ju att den här exploateringen av jordbruksmark till andra ändamål, den sker framförallt på de allra mest bördiga markerna i världen. Och där det också finns, där det finns tillgång till både bördig jord och vatten, och där det går väldigt bra att bedriva jordbruk. Så det är andra samhällsintressen som prioriteras före den långsiktiga försörjningen. Mm. Jag kommer alldeles strax öppna upp så att ni får ställa lite frågor, så ni kan börja fundera på om ni vill ställa några frågor nu. Men det jag undrar, om man ser en sektor som behöver liksom helt transformeras, för det sättet som jordbruk bedrivs idag, det kommer inte att klara av att försörja 9 miljarder människor inom en planet. Kan det här ske på frivillig väg? Är det, för det vi ser idag, det är att det är ni i kedjan som tar initiativ. Är det möjligt? Det jag ser framför mig, som är en samhällsfråga som måste lösas för att vi ska få till en recirkulation av fosfor, det är hur vi hanterar slam. Och det är ingenting som ett företag kan lösa, därför att det ligger på kommuner som hanterar våra avfall. Så det ser jag som en jätteviktig samhällsfråga. Ja, Emily. Oftast när man beskriver så här nya tekniker och nya system som ska växa fram, så krävs det att man jobbar ihop. Då är det jätteviktigt att både konsumenter eller medborgare tillsammans med forskningen och politiken drar lite olika, men tillsammans ändå. Jag tror inte det finns några innovationssystem som kan klara av att drivas bara med konsumenttryck eller bara med politik eller bara med forskning, utan här är ju ett samarbete som hela samhället måste ta på sig, att vi har ett ansvar att komma vidare och minska jordbrukets miljöpåverkan. Men om vi skulle få kraftigt ökade krav, skulle vi vara fortsatt konkurrenskraftiga? För har vi inte ekonomisk hållbarhet, då spelar det liksom, då kan vi lägga ner ändå, så att säga. Tack för att få svara på den frågan, för den tycker jag är jätteintressant. Men det är väl just genom att ha tydliga mervärden som man skapar attraktiva produkter som man kan sälja. Att bara gå ner på lägsta nivån och konkurrera med en bulkproduktion, det är inte där konkurrenskraften ligger om du ska sälja en vara. Och vi behöver ju också se till att vi i Sverige har högre löner, vi har högre markpriser, det är dyrt att sätta upp stallar och så vidare. Så vi kommer aldrig kunna konkurrera på bulknivå, utan vi måste i Sverige skapa tydliga mervärden till varför vi ska köpa svenskt. Och sen så tänker jag också att där är en jätteviktig del att vi måste börja exportera den svenskheten och vara stolta över vårt svenska jordbruk med tydliga mervärden i sådana fall. Okej. Okay. En mick. Är det någon som känner att det bubblar inuti och vill ställa en fråga? Ja. Nu är det tvåan ljudmannen som vi sätter på. Ja, jag heter Alf Andersson och representerar den goda jorden. Och, vi kämpar ju för att vi inte ska exploatera den bästa åkermarken. Den bästa åkermarken som har producerat mat i många, många, många tusen år. Man har då gjort allt för att bevara den här åkermarken och lämna över till nästa generation. Men nu har vi kommit in i en ny fas. Nu bryr man sig inte politiker och så, utan det är bara att skicka en vidare. Och jag håller helt med dig, Åsa och mig, att det är viktigt att försöka bevara den bästa åkermarken. För där har de minsta utsläppen av näringsämnen också. Har vi en fråga? Och jag kan fråga till exempel till Naturskyddsföreningen. Varför det här att vi har kapillärt vatten och sånt och exploaterar den bästa åkermarken. Varför säger inte ni ifrån? För det är ju miljö det också ju. Men om det är en blomma eller om det är en groda eller någonting sånt, då protesterar man högt. Nu har vi ont om tid. Varför bryr ni mer om grodan än om... Det har försvunnit 25 000 hektar bara i Skåne, i västra Skåne, på de sista 40 åren. Det är självklart en jätteviktig fråga för oss. Vi driver den frågan också. Välkommen in på vår hemsida. Vi har faktablad just kring hur viktigt det är att bevara vår åkermark. Så det är en viktig fråga för våra medlemmar som driver den också i nätverk. Vi har ett nätverk som är över hela Sverige där det här är en viktig fråga.
Fler frågor? Här har vi någon. Så, där. Hej, jag heter Mats Ekström och är lantbrukare på Gotland. Det här projektet, den boende som har 700 hektar växtodling, jag förstår att det var enbart växtodling, ingen djurproduktion eller? Jag undrar hur han gödslar för att få kanske 8-10 ton vete. Och den näringsförsörjning som då ska vara hållbar enligt Lantmännen på Polarbröd. På vilket sätt är den hållbar, den näringsförsörjningen? Vad består den av och vad tycker Naturskyddsföreningen om den hållbarheten? Då börjar vi med Lightman. Ja, den här odlaren är ju en av många odlare i det här konceptet. Det består ju många fler. Och han använder mineralgödsel troligtvis som producerat med så låga emissioner som möjligt. Så att konceptet som helhet med alla de åtgärderna, det är totalt 39 punkter, sänker klimatpåverkan med ungefär 20%. Vi ser inte att det bara ska vara rena spannmålsodlare utan gärna en odlare som har både, eller, både mjölk eller gris eller någon annan typ av djurproduktion för att också få in annan typ av gödsel i systemet och en annan växtföljd. Mm. Carina, vill du lägga till någonting innan? Nej, det stämmer det du säger. Mm. Vad tycker ni om det? Vi ser ju att det är ett stort problem idag där vi har en väldigt hög spannmålsproduktion i vissa regioner och där man har djurproduktion i andra regioner. Det är en jätteutmaning för Sverige att ändra den strukturen. Så att i hållbarhetskonceptet så ligger ju att man både har animalieproduktion och spannmålsproduktion integrerat. Det är en jätteviktig nyckel för att kunna cirkulera näringsämnen. Kan jag väl säga då att då kan man ju samarbeta mellan gårdar i området också. Det behöver inte vara bara en på en och samma gård, utan samarbete är ju jätteviktigt. Och det tror jag väl kanske är någonting som man bör tänka på kring det här konceptet också. Just det man kan säga där, för att hoppa in lite snabbt här, det är att det ofta är det ju så liksom regionalt specialiserat. Så är man spannmålsbonde på Uppsalaslätten, alla andra är också spannmålsbonde på Uppsalaslätten. Så att det liksom kan vara ganska långt till djurgårdarna då i Norduppland till exempel. Så det är det liksom svårt, medan man har jättemycket djur i Halland då till exempel. Då har alla samma produktionsinriktning. Det är inte grannen liksom. Nu slog klockan. Det betyder att det är dags för er att avsluta genom att ge mig ett kort och ett bra skäl att vara fortsatt hoppfull i denna stora utmaning som vi ser framför oss. Men jag vill också säga till er som är här att vi kommer att ha både en liten paus nu efteråt där man har möjlighet att diskutera med panelisterna, med vdn för Polarbröd, med hållbarhetschefen på Lantmännen och framföra åsikter och tankar, diskutera med varandra. Vi kommer att vara här under hela eftermiddagen och om man stannar så kommer man få höra ännu mer spännande diskussioner om just detta och bland annat kring strapatserna med att få hit ett bröd som ni ska få provsmaka, ett försök att producera ett riktigt hållbart bröd. Så att kommer ni tillbaka om en timme eller stannar ni så kommer ni få äta ett gott bröd. Och som sagt, vi finns här hela eftermiddagen med olika typer av diskussioner. Ett kort och ett bra skäl att vara hoppfull. Vi börjar hos Emily och slutar hos Carina. Jag tycker att det är den starka konsumenttrenden som finns nu, att man vill känna sig medveten och smart i sin egna val och där vi verkligen ser att den ekologiska konsumtionen har laddat nu och att vi är på väg till ännu mer och att det kan sprida innovationer i hela jordbruket. Gustav? Vi ser ju att intresset för spannmålsodling har ökat och det tycker vi är jättespännande och vi som brinner för spannmål. Och det innebär ju att företaget har ett bredare ansvar, täcker in sin råvaruproduktion i sitt hållbarhetsarbete. Och vi ser fram emot att fortsätta utveckla det här arbetet ihop med Polarbröd och med andra kunder till oss för att ta ytterligare steg mot en hållbar råvara.
Jag säger som Emelie, jag tycker man märker det här stora intresset för ekologiskt ute i våra butiker. Det tyder ju på att det finns ett stort intresse för hur maten produceras överhuvudtaget. Det är ju jättespännande. Och faktiskt så har det ju hänt nu på Hemköp att Hemköp slopar de bananer som inte är ekologiska och kommer köra bara ekologiska bananer. Och det är ju liksom tack vare intresset för kunderna, från kundernas sida att det går att göra det. Så det tycker jag känns jättehoppfullt, liksom, för det här konsumenttrycket kan leda till ett medborgartryck på politikerna också. Louise? Ja, jag instämmer med alla er. Jag är hoppfull där också. Och sen tycker jag att det hoppfulla är att kanske på de senaste ett eller två åren så har just företag, vetenskap, politik, konsumenter, olika leverantörer, råvaruproducenter börjat åtminstone ha ambitionen att samarbeta mer och mer, för att frågorna är så svåra att man löser dem inte ensam. Och också det tekniksprånget som har skett när det gäller handelsgödsel, som trots allt kommer att användas ett tag framöver. Och det är att man har då genom ny teknik kunnat minska koldioxidutsläppen ganska så väsentligt och kan säkerligen göra ännu mera. Men tekniken. Carina, avsluta. Jag tycker att vi har förflyttat oss från att prata om vad till att prata hur och faktiskt agera. Och jag tycker också att både privat och i arbetslivet möter man fler människor som brinner för den här frågan. Och det tror jag är det som behövs, att vi liksom har en verkligen genuin önskan och vilja att göra en förändring. Jag tycker att det känns otroligt hoppfullt när man tittar ut och tänker att alla dessa människor ville lägga en timme på att diskutera de här viktiga frågorna. Det vi kan ta med oss är att handeln har märkt att vi handlar mer ekologiskt. Så att vi ska fortsätta vara krävande och jobbiga konsumenter och även nu inför valrörelsen krävande och jobbiga medborgare. Med det så vill jag tacka och hoppas att vi ses mer under eftermiddagen. Tack!